Har det fullmäktige för mandatperioden. Jag förklarar mötet för öppnat. Och nu har det blivit tvärtom här, så att då ska vi se. Så, då går vi in på punkt 2, upprop. Varsågod. Okej, då ska vi se. Patrik Nilsson. Helena Lindahl. Gun Ivesund. Lars Tengdén. Per Boström Johansson. Nej. Mona Andersson. Per Olofsson. Yes. Eva-Marie Westerlund. Lars Pettersson. Ja. Åsa Andersson. Kenneth Isaksson. Lars-Erik Nygren. Paavo Ruokojärvi. Sara-Mi Liljeholm. Marie Wiberg. Robert Lindgren. Lennart Ekman. Hans Lindgren. Elisabeth Tengdén. Ove Lindström. Martin Lundgren. Eva Jonasson. Karl-Johan Pettersson. Bo Lundqvist. Agneta Pettersson. Gunilla Björn. Ja. Peder Forsberg. Inga-Britt Berglund. Daniel Ågren, ska det inte stå, ska stå vid Lailiak Isaksson. Erland Robertsson och Melker Gustafsson. Då ska vi se, då får vi ta och räkna hur många dessa var. 23 också. Så, och med det uppropet så är vi då 23 närvarande ledamöter. Val av justerare. Valberedningsutskottet har ett förslag. Varsågod Eva. Vi har utsett Martin Lundgren och Peder Forsberg att justera protokollet. Jag hoppas att ni har ett förslag och att ni inte utser dem, för det är fullmäktiges uppgift. Ni har hört förslagen till justerare. Finns det fler förslag? Är det ett gott beslut? Kommer vi bestämma att Martin Lundgren och Peder Forsberg justerar protokollet? Då är vi inne på punkt 4, godkännande av föredragningslista. Kan vi godkänna den utskickade föredragningslistan? Tid och plats för justering. Varsågod. Det är på Robert Fors kommunkontor tisdagen den 21 juni klockan 15.00, alltså imorgon. Kan vi besluta att tid och plats för justering är kommunkontoret Robert Fors imorgon tisdagen den 21 i 6 klockan 15.00. Då är vi inne på punkt 6, allmänhetens frågestund. Och vad jag vet så har inte kommit in några frågor. Nej. Då går vi vidare till punkt 7, avsägelser. Kommunfullmäktige presidiets förslag till beslut att kommunfullmäktige godkänner Sara-Mi Liljeholms avsägelse från och med den 1 juli 2022. Att kommunfullmäktige godkänner Karlshamn Samis avsägelser med omedelbar verkan. Ordet är fritt, det är redo åt beslut. Kan vi besluta enligt fullmäktige presidiets förslag till beslut? Då är vi inne på punkt 8, fyllnadsval för Karlshamn Sami och Sara-Mi Liljeholm. Ordet är fritt. Eva Jonasson, Socialdemokraterna, varsågod. Vi har fått förslag
för Karl Samsari är ersättare KS Kent Persson. Och för Sara Mi är Ulf Mamber förslagen som ersättare KS. Då finns det att vi ska välja Kent Persson och Ulf Manberg som ersättare i kommunstyrelsen. Ordet är fritt. Är vi redo att gå till beslut? Kan vi besluta i enlighet med Varbensutskottets förslag till beslut? Då är vi på punkt 9, tillsättande av styrelsen i Robertsfors Utveckling AB. Eva Jonasson, Socialdemokraterna. Varbensutskottets ordförande. Jag har nog lite för mycket att göra eftersom jag inte hinner med allting här i livet. Jag föreslår Lars Tengdén, eller vi föreslår utifrån det papper som vi har fått till oss, och Benny Selberg och Petra Andersin. Om jag har förstått det rätt så är förslaget från Varbensutskottet att det är Petra Andersin, Socialdemokraterna, Lars Tengdén, Centerpartiet, och Benny Selberg som näringslivsrepresentant som ska väljas in i Robertsfors Utveckling ABs styrelse. Är det rätt uppfattat? Bra. Ordet är fritt. Redo att gå till beslut. Kan vi besluta enligt med Varberedningsutskottets förslag till beslut? Så, då kommer vi till dagens stora företeelse. Plan och budget 2023 till 2025, och det är vår nya temadebatt vi ska använda här. Det betyder att varje parti får gå upp med en företrädare i 7 minuter. Efter varje inledande inlägg så har man rätt till replik från varje parti. En person från varje parti har rätt till inlägg. Har rätt till replik. Och om ni vill göra replik, räck upp handen och visa med litet att ni ska göra ett litet inlägg, alltså en replik. I alla fall kan det bli svårt att veta om ni vill göra ett fullt inlägg eller bara en replik. Då har Paavo Rocco ger anledning till mötet. Tyvärr är det under en punkt, så därför frågar jag, kan vi anse honom närvara vid denna punkt? Ja, Paavo Rocco närvarar från och med punkt 10. Och då är vi 24 närvarande ledamöter. Lars Tengdén, Centerpartiet, varsågod. Ordförande, presidium, ledamöter och åhörare. Centerpartiet tycker det att utifrån de förutsättningar som är så när det gäller det förslag vi har till budget så är det ett väl genomarbetat förslag. Men tyvärr så är det ju då bara ett tjänstemannaförslag. Politiken, åtminstone oppositionen, har inte getts möjlighet att komma med förslag och inspel. Det förslag vi har att ta ställning till bygger på helt och hållet på en uppräkning från tidigare års resultat och den kostnadsökning man har bedömt. Det finns inte någon hänsyn tagen till ökade volymkrav på grund av tänkt inflyttning och därmed ökade krav på kommunal service. Inför kommande års budgetarbeten så kommer Centerpartiet att arbeta för att en annan form av budgetberedning sker där utvecklingsförslag kan tas fram och vi också ska kunna jobba för att möta behoven som en växande kommun ger. Och vi kommer också att jobba för att de politiska partierna ska få ett utökat möjlighet att komma med sina förslag i budgetarbetet. Jag vill också redan nu yrka bifall till Centerpartiets tilläggsförslag som finns med i handlingarna och samtidigt yrka avslag på
kommunstyrelsens förslag om att överskottsmålet ska vara 2%, och istället att vi går då på Centerpartiets förslag om att överskottsmålet blir 1,5% för att därmed skapa utrymme för ekonomiskt utrymme för ett arbete för en kraftfullare kommun. För Centerpartiet i Robertsfors kommun innebär närodlad politik att människor ges möjlighet att bestämma över sina egna liv, ha ett fungerande vardagsliv och ges möjligheter att bygga en framtid i kommunen. I Centerpartiets Robertsfors finns det plats för unga och gamla, för nyinflyttade, likväl som för de som har bott i Robertsfors i generationer. Industrin investerar kraftigt i nya anläggningar och ny teknik i norra Sverige. Centerpartiet nationellt har förhandlat fram nya investeringar i Sveriges vägar och järnvägar. Det planeras nya stambanor. Och järnvägar överhuvudtaget i norra Sverige, där Norrbotniabanan kommer för Robertsfors del kommer att vara en väldigt viktig investering, och när den är klar kommer att ge stora förutsättningar för att utveckla Robertsfors. Vi ser ju då att den utveckling som vi vill se kommer också innebära att det behövs stora investeringar för bland annat skolan. En förutsättning för Robertsfors kommun ska vara en positiv utveckling och att vi ska få en inflyttning och därmed fler invånare och ett utökat skatteunderlag som vi kan använda för att utveckla kommunen. Med den utveckling som sker i bland annat Skellefteå och Umeå kommuner så ligger Robertsfors i ett guldläge för att kunna skapa en kommun med fler invånare och en kommun med bättre service. I Bygdeå just nu är det överfullt inom förskola och grundskola. Vi planerar i centrala Robertsfors för 20 nya tomter och minst 40 lägenheter. Och för att klara det ökade elevunderlaget som det med stor sannolikhet kommer att innebära, så föreslår vi att det blir en satsning på på Bygdeå skola, så att vi bygger det för det behov som är idag och för framtida behov. Och den planeringen måste komma igång snarast. Om vi går längre söderut i kommunen så finns det privata initiativ som vill tillskapa och redan har detaljplaner på flera tomter. Och då i Norum, i de förslagen så finns det en tomt avsatt för förskola skola. Där föreslår vi att kommunen förvärvar den tomten och snarast bygger lokaler för att klara behovet av förskola och skola i den delen av kommunen. Kommunen har också ansvar för omsorg av äldre. Och vi vill då skapa förutsättningar för bra omsorg, hälsa och sjukvård inom kommunens ansvarsområde. Ett sätt att ge de äldre i kommunen ett bra boende är att bygga trygghetsboende. Där kommer vi att föreslå att kommunen i den södra delen förvärvar Hammarhöjd som är ute till salu, så att vi kan skapa ett trygghetsboende där. Vi föreslår också att planer görs för att bygga ett trygghetsboende i den norra kommundelen, alltså i Ånäset. Vi måste också jobba för att säkerställa kompetensförsörjningen av personal. Och då gäller det att vi utnyttjar de digitala möjligheter som finns, så att vi kan
skapa bra förutsättningar för den personal vi har, men också skapa bra förutsättningar för att rekrytera ny personal. Anser du att jag håller på för länge? Ja. Vidare i vårt förslag så har vi flera punkter om vi vill skapa förutsättning för en grön tillväxt. Kommunen måste gå i bräschen för att minska fossilberoendet, bland annat när det gäller den egna bilparken som vi har. Där har vi inte alls kommit igång längre. Besöksnäringen är någonting som vi absolut måste kunna utveckla bättre, och då vill vi att kommunen tar ett ansvar för att de besöksföretagen vi har också ges möjlighet att komma igång och samarbeta för att bygga upp en bra besöksnäring. En annan del som nu börjar din tid vara slut. En annan del som är väldigt viktig för Robertsfors kommun speciellt är att vi har väldigt mycket enskilda vägar som används för alla boende i kommunen och för företagarnas transporter. Där anser vi att kommunen ska ta ett aktivt ansvar för att de vägföreningar som sköter de här vägarna, enskilda vägarna, får så mycket hjälp som möjligt. Jag tackar för det. Så länge, tack. Tack så mycket. Då lämnar jag upp för repliker från partiernas företrädare. Det börjar med Hans Lindgren. Replik på Lars Tengdens inlägg. Sen är det Kenneth Isaksson, Paavo Rukkonen och Lennart Ekman som får replik på inlägget. Det är alltså en replik som är två minuter lång. Ordförande, vad sa du, lång var? Tre minuter? Två. Jag ska försöka ha lite större respekt för reglerna än vad Lars hade kanske. Och dessutom var jag inte riktigt förberedd på det här. Men Patrik, jag ska göra vad jag kan och ta det lugnt. Jag tror vi klarar det här ändå. Ja, det var ganska mycket detaljer som Lars tog upp som egentligen kan låta bra i och för sig, men det är ju i mångt och mycket en kommunstyrelsefråga kanske inte vi ska lösa här och nu. Grejen idag är ju att vi ska lägga en ram för kommunstyrelsen som ger dessa möjligheter för kommunstyrelsen. Så tolkar jag de regler vi har i kommunen. Jag har inte så mycket att säga just i detalj för varje sak, utan det jag kanske vänder mig mest emot är väl finansieringsmålet på 1,5%. Vi har en god ekonomi i kommunen. Och vi har en väldigt god ekonomi i kommunen, ska jag säga. Och att i det läget börja tumma på de här finansieringsmålen som faktiskt rekommenderas vara 2%. Revisorerna kommer att lägga någon liten protest i alla fall genom att man sänkte målet. Jag tror att vi har möjligheter att klara de utmaningar, ska jag säga, som vi har framför oss ändå, utan att tumma på det målet. Jag stannar där. Lars Tengdén, replik. Tack för det, ordförande. När det gäller överskottsmålet så finns det ju en rekommendationer från Sveriges kommuner och regioner att det ska vara mellan 1-2%. Precis som han säger så har Robertsfors kommun under flera år gjort ett bra resultat. Tyvärr kanske på bekostnad av att vi inte har underhållit de värden vi har. Vi har inte bytt tak på fastigheter, vi har inte hållit efter vägar som vi ska göra och så vidare. Men på grund av kanske att vi har samlat i ladorna och har ett kapital på kontot så ser vi det inom Centerpartiet som rimligt att vi under en period sänker överskottsmålet för att istället använda det för att göra en bättre kommun. Tack. Då är det Kenneth Isaksson, varsågod, mot Moderaterna som har replik. Ordförande, ledamöter,
åhörare. Ja, jag har inte heller så mycket att säga här, men jag håller ju med om det här med vägar. Va? Jaha. Jag håller ju med om att det här med vägar, här är ju väldigt dåliga vägar här inom kommunen. Det måste till mycket bättre underhåll där. Sen sparar jag det övriga tills jag ska ha upp nästa gång. Tack så mycket. Paavo Ruokkojärvi, Vänsterpartiet, om inte Lars Tengdred hade ett genmäle. Nej, Paavo Ruokkojärvi, Vänsterpartiet. Replik, varsågod. Presidie, åhörare och övriga lyssnare. Ja, men jag skulle bara vilja säga att det är kul att säga att nu när marknaden sviker så återanammar man de socialistiska idealen att kommunen ska ta hand om alltihopa. När det inte går att göra pengar privat så ska kommunen gå in och ställa upp med allt vad det är, vägar och det är, ja, jag vet inte vad jag ska säga egentligen. Men tack för att ni återkommer till den röda blocket. Tack. Lars Tengdén, Centerpartiet, genmäle. Tack ordförande och tack Paavo för att du uppskattar de förslag vi har. Med att kommunen tar ett ansvar för att omsorg och skola finns i kommunen så vill jag därmed inte säga att det är kommunen som ska driva all verksamhet själv. Vi har sett det tidigare att de privata initiativen gör också ett väldigt bra jobb. Och där kommer vi att under kommande mandatperiod att föreslå att vi utnyttjar de privata förutsättningarna. I bland annat barnomsorg, skola och äldreomsorg. Tack. Lennart Ekman, Kristdemokraterna. Replik, varsågod. Avstå från replik. Då är det Hans Lindgrens inlägg. Nej, du kunde ha haft en slutreplik när det var din tur. Det är ditt varsågod för ditt inlägg däremot. Ja, ordförande, ledamöter, åhörare. Jag hoppas jag ska försöka. Jag ska försöka göra det här eftersom jag blir inkastad, men jag kommer givetvis inte att göra lika bra som Patrik brukar göra. Det får ni räkna med. Men jag ska göra mitt bästa. Patrik kan ju börja lite grann. Men jag tar det från början i alla fall. Jag tror jag klarar mig på 7 minuter hur som helst. Hållbara Robertsfors. Robertsfors ska utvecklas till ett mer hållbart samhälle. Socialt och ekonomiskt. Och miljömässigt. Varje barn, ungdom och vuxen kan lära och utvecklas utifrån sina egna förutsättningar. Det ska vara väl fungerande kommunala lokaler. Skolan behöver byggas ut i Bygdeå och renoveras i Robertsfors. Robertsfors kommun ska aktivt arbeta med att skapa förutsättningar för att fler ska vilja och kunna bosätta sig i kommunen. Detaljplaner, marknadsföring och infrastruktur. Möjligheternas Robertsfors. Robertsfors kommun ska vara en aktiv och främjande kraft för näringslivet och civilsamhället. Därför har vi omorganiserat tillväxt för att möta utvecklingen och tillväxt. En landsbygdsstrateg är anställd. Vi avsätter pengar i budget för att kommunen tillsammans med övriga Umeåregionen bildar ett leaderområde där kommunen, föreningar med mera kan söka projektmedel och utvecklingsbolag. Attraktiv arbetsplats, systematiskt arbetsmiljöarbete, folkhälsa, schemaläggning, rätt kompetens på rätt plats. God ekonomi. Kommunens resultat ska motsvara 2%. Nytt ekonomisystem som är i drift från 1 januari. Processstöd med mera. Om vi tittar på kommunens budget så ser det fortsatt bra ut. Trots det som sker i vår omvärld med stigande inflation och priser. Budget för 2023 påverkas mycket av förändring i pensionsavtalet och inflation. Gjorde att vi var tvungna att göra ett tillägg på 8 miljoner på detta. Vi har lagt ett slutresultat på 10,2 miljoner. På varje kontoslag har vi lagt 2,5%. Interna tjänster 2,5%. 1% i priskompensation. Vi har också mött volymökningarna i verksamheten.
sammanfattningsvis så är det här en stark budget. Det är min egen personliga bedömning att den är väldigt stark, och det var det faktiskt förra budgeten vi tog också. Ett antal år bakåt har vi tagit väldigt starka budget och klarat det med resultat som faktiskt har imponerat på våra grannar. Det här är en bra budget som ska ta höjd och få för de utmaningar vi står inför. För det är ju så att jag tror Lars Lindén var inne på också att vi står inför en mängd utmaningar. Jag tror aldrig det jag har upplevt sedan 1983 där jag började i politiken att det har varit så mycket som rört sig i vår omvärld kring om oss och även i vår kommun. Så att det är oerhört viktigt att vi har en budget som faktiskt tar höjd för det. Och vi ska också komma ihåg att vi har avsatt 20 miljoner kronor i för ökade investeringar, möjlighet till ökade investeringar ska jag säga, möjlighet till utökade lån. Och vi, som precis som en del har varit inne på, vi har en del i de skolans värld som ska göras. Det har varit på agendan tror jag ett bra tag. Bygda har väl kommit upp lite grann på senare år, men där måste göras någonting. Jag tror inte någon har någon annan uppfattning i den frågan. Barnen måste ha en skola att gå till. Likadant här i Robertsfors måste det hända någonting då det gäller Tunaskolan framförallt, men även trångt på Jennings. Så att vi har utmaningar att möta. Men med den här budgeten i botten så är vi ganska övertygade om att vi ska klara det. Tack. Replik från Lars Lindén, Centerpartiet. Tack ordförande. Jag håller med Hans om att det arbete som är gjort med budgeten bland tjänstemännen är ett välgjort arbete. Men tyvärr, och på grund av att vi inte har gett instruktioner om att kommunen ska utvecklas, så har vi inget utrymme. Vi vet med stor sannolikhet så kommer minst 40 lägenheter att byggas i Bygdeå under 23. Det kommer med stor sannolikhet att innebära att det är fler barn som finns där. Vi behöver bygga ut barnomsorg och skola i Bygdeå. Men i budgeten finns det inget utrymme för personal för den utbyggnaden. Och det är en stor brist, och det kommer vi ha bekymmer med. Tack. Hans Lindgren, genmäle. Varsågod. Ja, för det första, så det gäller investeringar i de där sammanhangen, så finns det ju faktiskt utrymme. Jag nämnde 20 miljoner i ett möjlig utökad lånebild. Men sen ska vi komma ihåg att vi har ju också våra avskrivningar, den storleken. Jag vet inte vad den ligger på idag exakt, men den borde ligga på någon 17-18 miljoner någonstans. Så att det är en avsevärd summa pengar som vi faktiskt har möjlighet att investera för. Sen har vi också utökat budgeten då det gäller, nu minns jag att jag har pappren där, men 2,5% tror jag vi hade lagt ut på verksamheterna. Men det är klart att det ska komma personal till det där också. Och det tror jag att vi finns utrymme till det också. Tack. Replik från Kenneth Isaksson, Moderaterna. Avstår. Paavo Rucker, Vänsterpartiet, replik. Avstår. Lennart Ekman, han avstår. Då är det dags för Kenneth Isakssons inlägg. Varsågod. Ja, ordförande, delegater och hörare. Ja, det här är som sagt en tjänstemannabudget, och de har ju gjort ett bra jobb, inte frågan om det. Men det finns ingen politisk inriktning i det. Och jag hade hoppats på mer satsningar på äldreomsorgen, skola och barnomsorg. Sen tycker jag nog man ska hålla det här 2%-målet för hur det kommer att bli i framtiden.
Och sen tycker jag att man ska se till en budgetsberedning där alla partier går med. Därför att då får man ju en politisk inriktning i budgeten. Och de här stora överskotten som har varit här beror ju delvis på ombudgeteringar. Bland annat centralköket som har beslutats för 5-6 år sedan och inte gjort någonting åt den än. Och sen en annan sak, den här höga överskotten beror ju mycket också på att antagligen betalar medborgarna för hög skatt. Så jag tycker man kan sänka skatten med 25 öre. Tack för mig. Ska jag uppfatta det som ett yrkande att vi ska sänka skatten med 25 öre? Ja, och samma yrkande på budgetberedning. Att man ska tillsätta en budgetberedning där alla partier är med. Kan du mejla in dina yrkanden om du inte har dem skriftligt redan? Så, replik från Hans Lindgren, Socialdemokraterna. Varsågod. Ja, ordförande, ledamöter och åhörare. Lite märkligt kanske. Vi, som jag nämnde tidigare, så står vi väl historiskt inför en framtid som är, ja, som vi då tolkar väldigt positivt idag. Alltså det kommer att hända väldigt mycket i vår kommun. Både internt i kommunen med Norrbotniabanan och allt det som händer norr om oss. Att då i det läge föreslå en skattesänkning med 25 öre. Det verkar synnerligen märkligt. Jag tror vi behöver alla pengar vi har. Och kanske dessutom måste låna för att kunna möta de utmaningar vi faktiskt står inför. I det läget. Tack. Replik från Kenneth Isaksson, Moderaterna. Ingen replik. Inget genmäle. Lars Tengdén, Centerpartiet. Replik. Varsågod. Tack, ordförande. Som jag sa också i mitt inledningsanförande så förordar ju vi att på samma sätt som Kenneth tog upp nu att vi har en annan budgetberedning där de politiska partierna har möjlighet att vara med. Sen är det ju helt klart att tjänstemännen ska jobba ut slutförslaget utifrån de förutsättningar som ges. Vi ser att det är mycket som måste göras, mycket som måste planeras och se, om vi skulle sänka överskottsmålet med 0,5% så får vi ju fram, då får vi tillgängligt i storleksordningen 2,5 miljon som vi kan använda för att få igång planeringsarbetet för att bygga ett vassare och bättre Robertsfors. Och vi tycker att det är angeläget att arbetet kommer igång så fort som möjligt. I den budget vi har just nu finns inte det ekonomiska utrymmet och därför så vidmakthåller jag att överskottsmålet ska sänkas till 1,5% under 2023. Tack. Genmäle från Kenneth Isaksson, Moderaterna. Inget genmäle. Då är det Paavo Rokujärvi, Vänsterpartiets replik. Avstår från replik. Lennart Ekman, avstår från replik. Då är det Paavo Rokujärvi, Vänsterpartiets inlägg i budgetdebatten. Varsågod. Presidie, åhörare, internetdeltagare.
Att prata budget i en kommun, så pratar man ju ofta om man ska gå plus och man ska gå minus och fram och tillbaka och det här. Men det finns ju ingenting som heter att gå plus i en kommun. Det är som allt är förluster. Allt kostar pengar. Kommunernas ekonomi är ju våra gemensamma medel som läggs ihop för att klara av de sakerna som alla inte enskilt klarar av. Om det är så att vi har en by som bara har en traktor, då får ju den byn hjälpas till och låna den traktorn tillsammans. Och så betalar de bensinen och betalar investeringar för att en traktor ska kunna finnas. Vad det gäller en kommun så går vi ihop och lägger våra pengar i en påse för att vi ska kunna ha en skola. Vi ska kunna ha, men det som vi inte klarar av själva. När vi blir gamla så kommer vi kosta x antal tusen per dygn när vi ligger på äldreboendena. Det är ingenting som vi kan betala på våra pensioner. När vi går i skolan så kostar vi x antal hundratusen när vi ska få vår utbildning. Det är ingenting som våra föräldrar kan pynta ut. Jo, vissa föräldrar kan ju göra det naturligtvis. Och det är ju som, det vet vi ju. Men alla kan inte det. Majoriteten av människor som bor i en kommun har inte möjlighet att ha tillgång till alla de här sakerna på egen maskin. Och när vi börjar titta på det här med målen, på ekonomiska mål hit och dit och fram och tillbaka, indragningar och alltihopa, så ser jag ju en tydlig sak, och det är ju det att de som drabbas av nedskärningarna, det är de som står utan egna medel. De som står utan anhöriga, de som inte har ett stort nätverk i ryggen. Det spelar ingen roll om det handlar om äldreomsorg, eller om det handlar om hemtjänst, eller om det handlar om missbruksvård, eller skola, eller vad det nu är för någonting. Om man ska ta ett konkret exempel, om du har ett barn till exempel som har någon form av diagnos, som behöver lite extra stöd i skolan. Om det barnet inte har föräldrar som har gott om pengar eller bra utbildningar och såna här saker, jag kan garantera att det barnet kommer att hamna utanför. För att det sparas in på skolan, det sparas in på assistenter, det sparas in på gympalärare, det sparas in på allting som inte kan sättas en pluskrona på. Vi kan inte räkna vår kommunbudget i bara pengar. Det går inte. Vi måste ju se även till det kittet som håller ihop kommunen. När vi ser på skola, omsorg, missbruksvård, de här sakerna som kommunen ska ta hand om. Det är alltså kommunens gemensamma ansvar. Vi betalar skatten till kommunen för att de ska ta hand om Olsson som ligger på gatan och är gravt alkoholiserad. Eller Knutte som inte klarar av skolan för att han har diagnosen hit och dit. Det är de som vi ska se till att de ska få klara sig. Och det går inte när man drar in på lärartjänster, man drar in på vårdpersonal, man ska effektivisera. Alltså vad mer kan vi effektivisera? Vi hör ju redan nu vår personal inom vården, de är ju galna. De hinner inte med att göra det de ska göra. Alltså det pratas för lite om det här kittet som håller ihop oss. Och när det sparas på, så är det smörjmedlet som det sparas på. Det här med att man överanställer människor till exempel, att man har istället för 5 personer på ett pass, på att exakt passa timmarna, så har man 7 personer anställda för att kunna ta upp när någon behöver vara dålig hemma eller någon kommer för sent eller vad det nu är för någonting. En kommun kan inte gå exakt på öret i allt. Det finns inte på kartan, det går inte. Och vi kan aldrig prata om vinster i välfärden, för det finns inga vinster i välfärden. Den enda vinst i en välfärd, det är människor som växer upp och blir starka individer och kan bidra till samhället i framtiden. Det är den enda vinst vi överhuvudtaget någon gång kan prata inom kommunal ekonomi. Det är det enda som finns. Övrigt så är det bara mer eller mindre förluster. Vi förbrukar medel för att vi ska få de här människorna att bli vinster. Vänsterpartiet har inte gått ut med någon egen budget i det här läget, och vi har inte backat upp någon annans budget på något speciellt sätt heller. Men nästa år kanske vi kommer med en budget som inte pratar siffror, som bara pratar smörjmedlet. För desto mer våra kommunarbetare får springa som tättingar fram och tillbaka, desto sämre mår de och desto mer pengar förlorar kommunen. Desto mer förtidspensioneringar kommer vi få, desto mer missbruk kommer vi få. Folk käkar piller för att de ska kunna orka jobba. Ja, det är ju, finns ju en lång rad av negativitet i det här som man kan dra fram. Och där är jag ju glad i sådana fall om kommunen då kan börja öppna ögonen för detta och se till att när vi anställer och när vi expanderar, så titta även på kittet. Det som vi inte kan sätta siffror på.
För det är där som våra krut måste ligga. Tack. Replik från Hans Lindgren, Socialdemokraterna. Ja, tack så mycket, Paavo. Det där var ju, jag kan ju egentligen bara instämma i det mesta av det du sa. Och jag önskar också faktiskt att det vore så att vi bara behövde värdera det, så att säga, det mänskliga i verksamheten. Men tyvärr måste vi någonstans sätta också något pris och pengar i det där. Det är ett otyg, jag kan hålla med om det, men det är tyvärr det medel vi har för att få det här till att gå runt. Och jag är också väl medveten om att vi har, för det första ska jag säga att kommunen är en generellt sett, tror jag, åtminstone Robertsfors kommun, en mycket bra arbetsgivare. Men det är inte sagt att vi inte har problem. Och nu önskar jag givetvis att jag vore mer expert inom de här områdena, men jag vet att det pågår ett arbete då det gäller de här schemaläggningarna och så vidare, då framförallt inom vården. Och mycket som jag hoppas verkligen att man ska komma fram, för att det här är ett jobb som har pågått länge och kritiken har funnits länge, och vi har liksom inte orkat tydligen att ta tag i problemet. Vi tog tag i det här med deltid och heltid för några år sedan, och jag tror att det har vi nog lyckats fixa till någorlunda. Men då det gäller delade turer och anvarhelgs arbete, där har vi mycket jobb att göra. Och det jobbet pågår. Så att det hoppas jag att vi för den här gången lyckas i alla fall. För att det är inte helt lätt. Och givetvis så kommer en prislapp efteråt. Men den priset tror jag vi måste ta. Om vi ska ha möjlighet att ha personal kvar i vår verksamhet. Vi ser vad som händer runt om oss i Skellefteå och sådana här ställen. När man nästan varje gång man ser på Västerbottensnytt så är det något reportage. Om hur personalen får illa och så vidare. Vi ska inte hamna där, vi ska förhoppningsvis kunna rätta till det här. Tack. Genuell från Power Rock och Järvi. Ja, åhörare, presidium. Jo, men jag tackar för stödet i de åsikterna jag hade där. Och när vi kommer till att prata pengar så finns det ju faktiskt en sak. Om man analyserar våra tillgångar vi har som medborgare i den här kommunen. Om vi tittar på hur vi roar oss, hur vi bor, hur vi kör, hur vi tillbringar våra semestrar. Det här med att sänka skatten med 25 öre, bara jag tror nog vi skulle kunna höja skatten med 25 öre utan att du skulle behöva ge särskilt mycket avkall på någonting egentligen. Tack. Lars Tengdén, Centerpartiet, replik. Varsågod. Tack, ordförande. Nej, men det är ju bra att vi är överens om att vi ska bygga en bättre kommun, och det är ju det också vi föreslår i vårat budgetalternativ. Paavo tog upp om vinster i vården. Det har ingen tidigare tagit upp i den här debatten, men och inte vi heller. Men däremot tror vi att det privata alternativet behöver inte vara sämre än det offentliga när det gäller barnomsorg, skola och äldreomsorg. Vi har ju ett exempel just nu i kommunen, och det är en förskola som bedrivs privat nere i Sikeå, som så vitt jag förstår gör ett väldigt bra jobb och är väldigt populär. Hade den byggnaden varit större så hade man kunnat ta in fler barn, för att kön är ganska lång till den verksamhet de har. Jag har heller inte hört att de gör ett dåligt arbete för att därmed ta ut en större vinst som de kan använda själv. Så att jag tror inte att vi ska se
det privata alternativet som ett hinder utan som en möjlighet och som kanske också skulle kunna vässa den egna verksamheten och göra lite bättre. Tack. Genmäle från Paavo Rokkojärvi, Vänsterpartiet. Åhörare, övriga. Jo, men det är ju intressant att man kommer upp med det här med det privata alternativen, att de kan vara bättre att göra saker och ting. Om jag inte är helt felinformerad så är väl det är väl Drömvallen heter det där, och det är ett kooperativ. Så det är alltså en typ av socialistisk företagsform. Och privat, alltså när jag ser på privata saker som drivs, grejen är ju det att när man driver saker och ting privat, då försöker man ju få det liksom att ja, men privat liksom, det är litet och det är liksom det är jordnära och det, men det är ju inte det handlar om. När vi pratar om privat idag, då pratar vi om storkoncerner. Vi pratar om rena kapitalistiska drakar som dammsuger efter våra skattepengar. Det är vad vi pratar om när vi pratar om privat så här. Ni pratar inte kooperativ och ni pratar inte om att fem bönder går ihop och delar på en vedmaskin eller någonting sånt, utan det är alltså stora marknader som ska in och roffa åt sig i det här. Och jag kan ju titta bara på de rapporter som kommer ifrån vad som säger, den privata delen av friskolorna som inte drivs av små vad som säger, idédrivna verksamheter. Och vilka är det som far illa där? Jo, de som inte har några medel, de som har sämre förutsättningar hemifrån. Därför att privata företag, de skiter ju fullständigt i där det inte finns några pengar att hämta. De skiter fullständigt i små enskilda vägar. De skiter fullständigt i den lilla enskilda människan. De ska bara ha det stora där det går att göra pengar. Om vi tittar på en privat vårdcentral till exempel. Ja, men alla får ju etablera en privat vårdcentral här i Robertsfors. Men det finns ingen marknad för det. Dock, nu lägger man den i stan där det finns hur många vårdcentraler som helst. Men också hur mycket folk som helst. Där är det bara pengarna som man vill få ut. Tack. Jag ser på Lars Tengdén att han vill ha en slutreplik. Tack ordförande. Det är egentligen inte, men eftersom jag fick ordet så ska jag utnyttja det. När Paavo säger vi så innefattar nog vi hans parti. Det innefattar åtminstone inte Centerpartiet. Vi ser inte de stora multinationella företagen ska hoppa in i Robertsfors och bedriva skola, äldreomsorg eller barnomsorg. Däremot ser vi de som har ett driv och ett intresse för att göra en bra verksamhet ska också ges möjlighet att kunna bedriva det. Och vi tror faktiskt att det privata alternativet, om det nu är ett kooperativ eller vad det är för någonting, men det kan mycket väl göra minst lika bra jobb som det offentliga. Tack. Och då har Paavo Rokkojärvi, Vänsterpartiet, möjlighet till slutgenmäle. Du får komma in senare. Ja, åhörare övriga. Men det här med privat och inte privat, det handlar ju bara om att det är våra skattepengar det handlar om. Och skattepengarna ska inte gå ut i vinst till någon koncern någonstans. Men vi kan se på det här med företagshälsovård till exempel. Vi hade ju en liten företagshälsovård här i Robertsfors som nu har lagt ner på grund av lagkrav och andra saker. Nu har vi ett större företag, vinstdrivet, som går in och tar den biten. Men de är inte lokala här. Och pengarna som vi betalat, de kommer inte stanna lokalt heller. De går iväg till någon, jag vet inte vart det där bolaget har sitt säte någonstans. Och det är ju likadant med all verksamhet. Stora byggbolag eller vad det nu är för någonting. De kommer in, de tar kontrakt och sen drar de vidare. Det gäller ju genom taxinäring, det gäller i princip genom allt som inte är statligt eller kommunalt drivet. Och jag vet väl inte hur det kommer bli nu när vi kommer bolagisera vissa saker i vår kommun heller. Kommer det också att drivas på samma sätt som de privata? Att man tappar bort smörjmedel för att få en plussiffra på slutraden. Men när vi pratar privat, så var ärliga. Prata om företag som vill göra pengar.
Och anledningen till att vi inte har några företag här, alltså inte så många företag som vill tjäna pengar på offentlig vård, för det finns inga pengar att tjäna här. Alltså skiter de fullständigt i Robertsfors. Tack. Tyvärr, Helena Lindahl. Det är, först är det Kenneth Isaksson och sen är det Lennart Ekmans tur att göra sina inlägg. Därefter får övriga ledamöter komma in i debatten. Varsågod, Kenneth. Kenneth Isaksson, Moderaterna. Varsågod. Ursäkta mig, du har redan gjort ett inlägg. Det är Lennart Ekman. Jag ber om ursäkt, jag har tappat bort min lista här. Lennart Ekman, Kristdemokraterna. Varsågod. Han avstår från att göra ett inlägg i debatten. Då är det Mona Andersson, Socialdemokraterna, som har begärt ordet först. Och sen är det Helena Lindahl från Centerpartiet. Tack, ordförande och ledamöter. Hörs jag? Jo. I Centerns ändringsförslag för plan och budget 2023-25 så skriver ni att ni vill satsa på ett bättre boende. Jag tycker att vi redan idag har bra boenden i Robertsfors kommun. Ni skriver också att ni vill bygga ett trygghetsboende skyndsamt under kommande år. Därför vill jag fråga dig, Lars. Menar du att ni ska bygga det under 2023? Och en fråga till. Tänker ni ett trygghetsboende med biståndsbedömt boende eller tänker ni ett trygghetsboende utan biståndsbedömning? Replik från Lars Tengdén, Centerpartiet. Nu funderar jag om Paavo Järvi från Vänsterpartiet vill ha en replik också. Ja, nej. Varsågod, Lars. Tack, ordförande, och tack Mona för frågan. Vi har sett i de diskussioner vi har med de vi träffar och är äldre som bor i Robertsfors att man skulle vilja ha en annan typ av boende, ett steg mellan i sitt hem där man har bott länge och särskilda boendet. Där ser vi trygghetsboende som ett bra alternativ. Där det inte bara är ett boende utan även annan service ryms i undertaket. Det kan vara fotvård, det kan vara frisör, det är en restaurang och vad det är för någonting. Vi ser inte direkt att det måste vara ett boende med biståndsbedömning. Utan ett boende där man flyttar in när man känner att man inte orkar bo kvar där man har bott. Och vi ser att det i första läget det saknas i norra kommundelen, det saknas i Ånäset. Det är många där som säger att de skulle vilja se den boendeformen. Vi diskuterar ju det här också när vi diskuterade de så kallade SBO-husen som inte fick den här utökade servicen utan bara en lägenhet för äldre. Så att där ser vi att det är någonting som måste tillskapas och det måste tillskapas för att frigöra bostäder för de som vill flytta in. Tack. Genmäle från Mona Andersson, Socialdemokraterna, varsågod. Tack för svaret, Lars. Vi har stora investeringar på gång. Vi kommer ha svåra prioriteringar framför oss. Tittar vi på Hammarhöjd som är ett boende anpassat för äldre och med både fotvård och en matsal så vet vi att de har haft svårt att fylla sina lägenheter med äldre över 65 år. Idag hyr de ut till yngre. Tittar vi på SBO-huset i Ånäset som också är ett boende som är anpassat för äldre. Där vi har utrymme för att göra samlingsrum. Så har de lägenheterna också stått tomma.
och där vi nu idag erbjuder personer under 65 år att hyra de lägenheterna. Är det utifrån det här motiverat att satsa medel på ytterligare byggnationer när vi har lägenheter som vi har kunnat erbjuda till 65 plus? Ni vill sänka överskottsmålet från 2% till 1,5% och använda det till effektiviseringar i driften. I den prognostiserade budgeten för sociala utskottet så gör vi idag ett överskott på 4 miljoner. Vi har bland landets lägsta försörjningsstöd. 2019 hade vi en extern konsult som gav förslag på olika effektiviseringar. De effektiviseringar har vi nu jobbat med ända fram till idag. Och jag skulle vilja säga att vi har lyckats bra med det. Tack nu så vill mycket, jag Mona. Låta personalen få arbetsro och jobba för deras arbetsmiljö, arbetstider och scheman. Tack. Helena Lindahl, Centerpartiet. Varsågod. Tack så hemskt mycket. Egentligen hade jag inte heller tänkt att förlänga den här debatten, men när Vänsterpartiet får mål i munnen och ska prata om företagande så hör man ju egentligen hur illa Vänsterpartiet tycker om allt företagande. Åtminstone fram till 2020, jag vet inte om ni har reviderat ert partiprogram, men fram till 2020 så står det ju i princip att ni vill förstatliga privata företag. Det är ju så. Och samma sak efter coronan så tyckte ju Vänsterpartiet att när staten har skjutit till kapital till krisande företag på grund av coronan ska staten gå in och deläga eller kanske äga helt. Det säger ju ganska mycket om Vänsterpartiets syn och då har man kanske inte någon koll på var pengarna kommer ifrån. Mycket av pengarna här i Robertsfors kommer faktiskt från privata företag. Och när Vänsterpartiet vill prata om kapitalisering och riskkapitalbolag och så vidare. Säg som det är. Ni gillar egentligen inte något privat företag, för det är exakt så det är. Men de företagen bidrar till jobb och de bidrar också till inkomster. Och jag kan säga att det finns många privata bolag som gör vinst, som kommunen upphandlar tjänster av. NCC, Skanska och andra. Vad gör de med sina skattepengar? De pengarna går ju också in till riskkapitalbolag. Varför säger inte Vänsterpartiet någonting om det? Må det kanske vara så illa att när det gäller vård och omsorg så är det ofta kvinnor som startar och driver den typen av företag. Men när männen gör vinst i de här stora bolagen som kommunen upphandlar sina tjänster av, då gör det inte lika mycket för Vänsterpartiet. Replik från Paolo Rocco i Vänsterpartiet. Varsågod. Åhörare och övriga. Ja, men det är väl som när fan läser Bibeln. Så där. Vänsterpartiet, vad de gör på riksplanet och vad de gör på det kommunala planet, det är ju som med alla andra partier också, ganska mycket skillnad på det. Vi anpassar oss efter det som är lokalt lämpligt och det gör övriga partier också. Så är det ju bara. Vad det gäller, jag tog upp redan tidigare det här med större koncerner, upphandlar och pengarna går iväg. I det ingår NCC och kinesiska som driver, alltså alla pengar som landar utanför detta landet är ju felplacerade pengar. Jag menar, vi har alltså statliga bolag som är alltså tyska statliga bolag som ligger och drar in skattepengar från oss. Jag menar, varför ska vi betala tyska staten pengar när vi kan behålla de pengarna här? Men problemet är ju att när folk, vi säger att vi har då en kvinna som startar en fotvård här, om vi tar fotvård till exempel, och hon får upp en jättebra konkurrens, alltså hon får hela kommunen på det här, hon har inte råd, hon måste anställa flera. När hon har anställt 4 stycken för att ta hand om all fotvården som finns här, ja, men då är det någon som kommer på något bolag som heter Capio eller vad som helst. Ja, men kolla där har vi ett bra litet företag. Det kan vi köpa upp.
vips, då har vi köpt upp det där och sen så har vi statligt drivet här. Och då går vinsten inte tillbaka till fotvården och hennes lokaler och hennes lokala här i kommunen, utan då går vinsten iväg. Och det här med att vi skulle inte tycka om företagsamhet överhuvudtaget, så det är ju bara bullshit, och det vet du ju. Jo, så är det ju. Alltså företagare, det är ju alltså företagarna som bygger hela, alltså, eller om man säger så här, det är entreprenörer. Och sen hur den här entreprenören väljer att göra detta. Vi har ju flera stycken som är alltså bysnillen, om man säger så. De är entreprenörer, men de väljer inte att ta ut sina pengar eller liksom kapitalisera på, utan de hjälper alla lite grann överallt. Vi har inget emot företagarna, men vi ska inte suga ut skattepengar för att driva vinst på företag. Det är skillnad. Tack så mycket. Nu är det dags för Helena Lindahls genmäle, Centerpartiet. Varsågod. Jo då, Vänsterpartiet gör skillnad på företag och företag. Återigen så svarar inte på Ava Ruk och Järvi varför det är okej alltså för andra riskkapitalbolag att göra vinst på skattebetalarnas pengar. Vad är det för skillnad? De pengarna kunde ju också ha gått till vård, skola och omsorg, om vi nu ska liksom, diskutera den frågan. Men om det säger Vänsterpartiet ingenting. Och jo, det här handlar inte alls om fan läser Bibeln. Det står exakt, i åtminstone för 2 år sedan stod det i ert partiprogram, Vänsterpartiets partiprogram, som du antagligen ställer dig bakom, Paavo Rukkijärvi, att man vill förstatliga privat bolagsägande. Och det innebär ju allt bolagsägande, antar jag. Sen kan jag säga så här, att jag var besökte för några år sedan hälsocentralen i Hoting. Det är en privat hälsocentral. De startade upp där, det var en läkare och 2 sköterskor, efter att regionen lade ner. Och då öppnade man upp, och den är otroligt populär. Och sen när den här blev populär, så då valde ju regionen att återstarta det här, för att man ville helt enkelt, man fick väl kalla fötter. Men dit var det nästan ingen som gick. Och vet ni varför? För de tyckte väldigt mycket om den vård och omsorg som man fick på den privata hälsocentralen. Så att jag tycker liksom att är det någon som blandar äpplen och päron, så är det Paavo Rukkijärvi. Jag tycker att ni pratar väldigt mycket i fantasins värld om stora riskkapitalbolag som kommer. Och det var precis som Lars Tengdén sa, vi ser inga här i Robertsfors kommun. Däremot så finns det andra privata bolag som vi skulle kunna uppmuntra. Det fanns ett privat omsorgsföretag, men det såg kommunen till att strypa tyvärr. Tack så mycket. Då säger jag att Lars Tengdén från Centerpartiet har vinkat. Varsågod. Nu, tack ordförande. Nej, jag tänkte bara, Mona bemötte ju mig lite grann här i sitt senaste inlägg. När det gäller vårat förslag på andra boendeformer som inte finns i kommun, så ser vi ju det. Alltså vi ser ju samtidigt, vi ser inte en utveckling där vi står kvar på samma invånarantal som vi har gjort, utan vi ser ju en utveckling där vi ska bli kanske några tusen till inom ett ej för lång tid framåt. Och då ser vi trygghetsboendet som en möjlighet där de som är äldre får ett bättre boende som de vill ha, och där vi frigör framförallt då egna hem som yngre människor kan bo i. Och det ser vi som en positiv utveckling. Jag ser bara i Lilla Åkersjön där jag bor nu, på grund av omflyttning så inom närmaste månaderna så kommer vi att bli en 10-12 stycken fler i Åkersjön. Och därmed också i Robertsfors kommun. Jag ser det som positivt att vi får in yngre människor som bidrar. Men vi måste också se till att vi skapar en trygghet och en bra kvalitet för dem. Och sen när det gäller effektiviseringarna som vi tar upp. Vi ser inte effektiviseringarna som att man ska minska personalen. Vi ser det som ett sätt att jobba smartare på andra sätt också. Man tittar över totalt sett den verksamhet som kommunen håller på med. Det är möjligt att Socialdemokraterna tycker att effektivisering det är att säga upp folk, men det är inte för våran del. Tack.
Hans Lindgren, Socialdemokraterna, replik. Sen Mona Andersson, Socialdemokraterna. Replik. Ja, ordförande, ledamöter, åhörare. Det jag kanske tycker är lite märkligt med Centerns satsning, det är ju lite grann det vi var inne på tidigare. Vi står alltså inför en framtid som visserligen är lite osäker, men vi vet att det kommer att hända väldigt mycket i våran kommun. Vi har en skola som är fullsatt i Bygdeå. Vi har en tunnelskola som ska behöva en ganska snabb renovering. Vi kanske måste se över hur barnomsorgen ser ut i vår södraste del och så vidare och så vidare. Det finns mycket, men framförallt handlar det om hur vi tar hand om våra barn och unga i det här fallet. Därmed inte sagt att vi även har delar inom sociala. Men att då bygga ett trygghetsboende tycker jag verkar lite märkligt. När vi har så mycket annat som jag faktiskt skulle prioritera betydligt högre. När barnen står där i Bygdeå och inte har någon skollokal att gå in i. Eller när de börjar bli 30 elever i någon skolklass. Då kanske trygghetsboende, som faktiskt vi inte lyckas fylla de lägenheter vi har, inte är högt prioriterat. Så jag tror att man får tänka om det lite grann och satsa på det som faktiskt känns nära i tid i alla fall. Att vi måste göra någonting om. Vi får, tidigare var det planerat 40, nu tror jag det nämndes att det kanske skulle bli 70 lägenheter i Bygdeå. Vad tror ni det är för folk som flyttar dit? Jo, det är unga med barn som behöver skola och omsorg. Och då måste vi göra någonting. Det är högprioriterat. Tack. Genmäler från Lars Tengdén, Centerpartiet. Varsågod. Tack för det, ordförande. Nej, men Hans, vi ser att man skapar förutsättningar med trygghetsboende. Det ser inte vi i Centerpartiet som man direkt att det är kommunen som måste bygga huset. Men däremot ser vi att kommunen ska jobba i sin planering för att skapa förutsättningar att trygghetsboende blir till. Sen om det skulle vara en privat aktör som både vill bygga och driva det trygghetsboendet, det ser vi inte som en nackdel. Men däremot att själva kvaliteten finns, det ser vi som en förutsättning för att vi ska kunna utveckla kommun. Tack. Tack så mycket. Då är det Mona Andersson, Socialdemokraterna, som har begärt replik. Varsågod. Tack för ordet. Jag tyckte alldeles nyss, Lars, du sa att du tyckte att kommunen skulle köpa Hammarhöjd. Det är ju redan ett privat boende. Ett boende som är byggt för äldre. Med alla de lokaler som behövs för att privata fotvårdare, frisörer och annat har möjlighet att flytta in. Och sen har vi en fantastisk hemtjänst som jobbar ute i hemmen och som bistår till de här behoven som finns. Tack. Lars Tengdén från Centerpartiet begär genmäle. Varsågod. Tack, ordförande. Men det är så, Hammarhöjd, Mona. Vi ser det som alltså priset på det är långt, långt under vad ett nyproduktionspriset på en motsvarande fastighet är. Så vitt jag vet så bedriver inte sociala verksamheten i kommunen. Någon jobbar inte för att det ska finnas olika typer av service i det huset. Och nu är det ju dessutom så att det används ju mer som ett normalt lägenhetsboende till stora delar. Så att där ser vi en möjlighet att man skulle kunna få en bra kvalitet i södra kommundelen för de äldre. Och det tycker vi, den chansen tycker vi att absolut att man ska ta. Tack. Så, då är ordet fritt. Tyvärr, Mona, du får ingen replik. Däremot kan du få ordet. Ta det till lunchen.
Då är talarlistan tom. Nej, Paavo Rukkojärvi, Vänsterpartiet. Varsågod. Åhörare, övriga deltagare. Jo, men det är ju lite grann fortfarande som när fan läser Bibeln. Det är ju så här att Vänsterpartiet, de har ju som ingen hetsjakt på företagare som väljer att tjäna pengar. Däremot så vill ju inte Vänsterpartiet att de sakerna som vi bidrar med våra skattemedel till för vårt gemensamma välbefinnande ska mjölkas utav folk som inte har vårat välbefinnande för ögonen utan bara har sina pengar. Och där pratar vi järnväg, vi pratar infrastrukturer, vi pratar, ja men till exempel jag skulle ha mycket väl kan tänka mig att ha ett kommunalt bolag som sköter byggnationen till exempel. Men det får vi inte för enligt kommunallagen. Så får vi inte göra det. Det är liksom, alltså, det finns hur mycket som helst som man skulle kunna göra om inte lagarna satt i vägen. Och det är ju det här med privat ägande. Alla förstår ju att det här med privat ägande, det är ju ingenting som man kan gå in och inkräkta. Så är det ju. Om vill man driva företag privat, ja, men då ska man få göra det också. Men däremot så ska man inte förlita sig på statliga medel för att företaget ska gå runt. Det är ju det som är poängen. Om det är så att ett företag på en fri marknad har folk som kommer med egna pengar och betalar det här. Ja, men driv hur mycket företag ni vill. Det har inte med saken att göra. Men våra skattsedel ska inte kunna mjölkas. Det är det som är grejen. Och vi har ju kommunal upphandlingslag och alla möjliga såna här saker. Och vi skulle säkerligen kunna ha hur mycket bolag som helst inom kommunen för att sköta de här bitarna som folk vill ha. Men det är, kommunallagen är som den är. Vi kan inte göra den, tyvärr. Tack. Replik från Helena Lindar och Centerpartiet. Varsågod. Tack så mycket, ordförande. Ja, det blir ju mer och mer intressant. Kommunalt snickeribolag. Och jag vet inte hur att vi i alla fall har vissa lagar och regler så att inte allting ska kommunaliseras och förstatligas i Vänsterpartiets anda. Det vore ju för olyckligt. Jag måste ändå säga att jag tycker ändå att det är lite konstigt att Vänsterpartiet väljer att slå på vård, skola och omsorg. Men inte andra upphandlingar. Det är inte Vänsterpartiets pengar. Det är skattebetalarnas pengar. Företagen betalar också skatt. Företagen anställer människor som i sin tur betalar skatt. Det är så ekonomin i kommuner och i staten går runt. Jag vill bara påminna om det. Tack. Genmäle från Paavo Rukkojärvi, Vänsterpartiet. Ja, så är det ju. Att företag går runt på att de gör en vinst. Så är det ju. Men om vi då har ett bolag som sköter kollektivtrafik i Stockholm och så hamnar vinsten där i Kina. Alltså, vad gagnar det Sverige? Det gagnar ju inte oss någonting. Om vi har ett kommunalt bolag här som anställer lokalt folk som bor i bolaget och som bor i kommunen och vi bygger här. Kommunen investerar pengar i det bolaget, får tillbaka pengarna här i kommunen. Jag ser ingen fel i det. Och jag ser ju inte heller liksom, vad är problemet med att ha en cirkulärt tänkande vad gäller pengar. Om det är så att vi inte kan ha den här kompetensen i kommunen, ja men då får vi titta i grannkommunen, då får vi titta i regionen, då får vi titta inom landet. Finns inte den här kompetensen att hämta inom landet, ja men då får man ju titta utomlands i så fall. Men det handlar ju om att vi betalar våra lokala skattepengar till vår lokala kommun. Och då vill jag ju gärna att våra pengar investeras i kommunen. Om inte i kommunen så ska de investeras i regionen. Om inte i regionen så ska de investeras i landet. Och då vill inte jag se våra skattepengar gå till Caymanöarna eller krigsindustri och såna här saker. Det är det handlar om för min del i alla fall. Tack. Gun Iversson, Socialdemokraterna. Varsågod. Ja, jag känner mig lite grann av det att de lokaler som vi har, de boende, 60 plus boende vi har, de måste vi väl fylla först. Vi har faktiskt andra prioriteringar. Vi har vatten, avlopp, vi har skola, barnomsorg som står och knackar för dörren. Och det är jätteviktigt och snabbt att vi får igång dem.
Så att jag tror att det är ingen privat heller som vill bygga när det inte finns någon kö. För de vill gärna ha att det står liksom folk redan och vill in innan de bygger. Så har det varit tidigare. Och ska vi köpa Hammarhöjd för 60 plus när vi inte fyller den idag med 60 plus? Det blir att köpa ytterligare ett hyreshus eftersom vi har andra boende i det här huset. Och vi försöker avyttra lokaler idag. Men jag tror inte vi behöver fler lokaler. Tack. Då är talarlistan tom och då ska vi ta och lösa lite formalia så länge. Lars Pettersson och Bo Lundqvist har anslutit till mötet. De har anslutit under punkten. Ska vi anse att de närvarar under hela punkten? Då är vi 26 närvarande ledamöter. Och när vi började där så glömde jag läsa upp lite formalia. Plan och budget 2023-2025. Kommunstyrelsens förslag till beslut. Att budgeten utgår från årets resultat. Att budgeten utgår från att årets resultat uppgår till 2% av skatteintäkterna, utjämning och generella statsbidrag. Och att invånarantalet i kommunen som ligger till grund för de finansiella ramarna är 6760 invånare. Att skattesatsen fastställs till kronor 23,15 per skattekrona. Att anta plan- och budgetdokument för Robertsfors kommun 2023-2025. Att anta vision om hållbar utveckling för 7500 invånare i Sveriges bästa kommun med värdegrunden den nära kommunen med öppenhet mellan människor, idéer och platser. Att kommunstyrelsen under år 2023 har rätt att upplåna, det vill säga utöka kommunens skulder under 2023 med totalt 20 miljoner kronor om behov skulle uppstå. Att kommunstyrelsen under år 2023 har rätt att omsätta lån, det vill säga låna upp belopp motsvarande belopp på det lån som förfaller till betalning under år 2023. Att kommunens soliditet uppgår till minst 40%. Kommunfullmäktige presidiets förslag till beslut att revisionens budget uppgår till 710 000 kronor och att skillnaden mot plan och budget 2023-2025 tas från kommunstyrelsen budget. Så, då har jag läst upp det också. Ordet är fritt. Ingen talare är anmäld. Då ska vi se här. De yrkanden jag har fått in, det är Lars Tengdens yrkande att bifalla Centerpartiets tilläggs- och ändringsförslag. Kenneth Isaksson yrkar på att tillsätta en budgetutredning där alla partier är med så man får en politisk inriktning att sänka skatten med 25 öre. Är de förslagen korrekt uppfattade? Ja, det är jag tar tystnad som jag. Hans Lindgren, Socialdemokraterna, har begärt ordet. Varsågod. Ja, jag vet inte om det rent formellt behövs, men jag yrkade aldrig bifall till kommunstyrelsens förslag, men nu gör jag det. Jag yrkar alltså bifall till kommunstyrelsens förslag. Då har vi ytterligare ett yrkande. Det är Hans Lindgren som yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut. Ordet är fritt. Även om det är redo att gå till beslut. Jag läste ju precis upp förslagen till beslut och de är fortfarande korrekt uppfattade. Då kommer jag göra så här, ska vi se. Eller Patrik, vinkade du? Nej. Det här blir roligt. Nu har vi tre förslag till beslut. Nu måste jag tänka. Vi gör så här. Först kommer jag fråga om vi ska ta besluta i enlighet med kommunstyrelsens förslag. Sen om vi ska yrka i enlighet med Lars Tengdens yrkande. Och sen om vi ska besluta i enlighet med Kenneth Isakssons yrkande. Därefter kommer jag fråga om vi kan godkänna, om vi kan besluta i enlighet med kommunfullmäktige presidiets förslag till beslut.
Ja. Det kan man göra. Patrik Nilsson, Socialdemokraterna. Ja, det är två förslag. Att tillsätta en budgetberedning, det är ett separat som går utanför. Ja, då gör vi så att vi först frågar jag om vi kan besluta enligt med kommunstyrelsens förslag till beslut. Sen enligt med Lars Tengdens förslag till beslut. Därefter sen delar jag upp Kenneths förslag till beslut i två. Där det då är sänkt skatt med 25 öre per skattekrona och att tillsätta en budgetutredning är det andra förslaget. Är det korrekt uppfattat? Kan vi jobba enligt den propositionsordningen? Ska vi besluta enligt med kommunstyrelsens förslag till beslut? Ska vi besluta enligt med Lars Tengdens förslag till beslut? Ska vi besluta enligt med Kenneth Isakssons yrkande om minskat skatteuttag? Ska vi besluta om Kenneth Isakssons yrkande om att tillsätta en budgetberedning? Jag finner att vi har beslutat i enlighet med kommunstyrelsens förslag till beslut. Votering är begärd och ska verkställas. Då kommer jag ställa Lars Tengdens yrkande om tilläggsförslag mot Kenneth Isakssons förslag om minskat skatteuttag. Det är kontraproportionsvotering. Då tar vi måste först ta reda på vilket förslag som ska gå mot huvudförslaget som är kommunstyrelsens förslag. Ska vi besluta i enlighet med Lars Tengdens förslag? Ska vi besluta i enlighet med Isakssons yrkande om minskat skatteuttag? Jag finner att vi motförslag till kommunstyrelsens förslag blir Lars Tengdens förslag. Så. Då är det votering mellan Lars Tengdens förslag om Centerpartiets tilläggsförslag och ursäkta, nu ska jag bara ta lite vatten så att jag får lite munläder igen. Så, då kommer voteringen att stå mellan Lars Tengdens förslag och kommunstyrelsens förslag till beslut. Om man vill rösta enligt med kommunstyrelsens förslag till beslut så säger man ja. Vill man rösta med Lars Tengdens förslag till beslut så säger man nej. Kan vi jobba enligt den propositionsordningen? Varsågod. Patrik Nilsson. Helena Lindahl. Gun Ivesund. Lars Tengdén. Mona Andersson. Eva-Marie Westerlund. Lars Pettersson. Åsa Andersson. Kenneth Isaksson. Sarami Liljeholm. Marie Wiberg. Lennart Ekman. Hans Lindgren. Elisabeth Tengdén. Ove Lindström. Martin Lundgren. Eva Jonasson. Carl-Johan Pettersson. Bo Lundqvist. Agneta Pettersson. Peder Forsberg. Inga-Britt Berglund. Vilajliak Isaksson. Erland Robertsson. Robert Lindgren. Förlåt, har jag hemskt läsen. Paavo Rukkijärvi. Och nu Robert Lindgren. Med 15 ja-röster mot 11 nej-röster har jag då funnit att kommunfullmäktige har beslutat med kommunstyrelsens förslag till beslut.
Kommer de in skriftligen? Bra. Vi hade även ett tilläggsyrkande på att tillsätta en budgetberedning. Hur blev det med den? Nu tappade jag bort mig. Ja, nu blev det en... Ja. Nu blev det lite fel och det gäller Kenneth Isakssons tilläggsyrkan om att tillsätta en budgetberedning. Det måste såklart ställas mot tyvärr mot avslag och även kommunfullmäktigepresidiets förslag till beslut ska ställas mot avslag. Jag ställer därför om frågan om Kenneth Isakssons förslag om budgetberedning. Ska vi besluta enligt med Kenneth Isakssons förslag om att tillsätta en budgetberedning? Ska vi avslå Kenneth Isakssons förslag om att tillsätta en budgetberedning? Jag finner att vi har beslutat avslå Kenneth Isakssons förslag om att tillsätta en budgetberedning. Voteringen begärd och ska verkställas. Då blir alltså voteringen går till så att man säger ja för att avslå Kenneth Isakssons förslag till budgetberedning att tillsätta en budgetberedning och nej för att bifalla Kenneth Isakssons förslag till budgetberedning. Patrik Nilsson. Helena Lindahl. Gun Ivesund. Lars Tingdén. Mona Andersson. Eva-Marie Westerlund. Lars Pettersson. Åsa Andersson. Kenneth Isaksson. Paavo Ruokajärvi. Sarami Liljeholm. Marie Wiberg. Lars Ekman. Lennart Ekman. Hans Lindgren. Elisabeth Tengdén. Ove Lindström. Martin Lundgren. Eva Jonasson. Karl-Johan Pettersson. Bo Lundqvist. Agneta Pettersson. Peder Forsberg. Inga-Britt Berglund. Vilajliak Isaksson. Och Erland Robertsson. Och Robert Lindgren. Med 15 ja-röster och 11 nej-röster har vi beslutat att avslå Kenneth Isakssons förslag om att tillsätta en budgetberedning. Nu var det någon som sa något medan jag slog. Reservationer, inkommer de skriftligen. Och då har vi kvar fullmäktigepresidiets förslag till beslut om budget för revisionen. Kan besluta i enlighet med kommunfullmäktigepresidiets förslag till budget för revisionen. Ska vi avslå förslaget? Jag finner att vi beslutar i enlighet med kommunfullmäktigepresidiets förslag till beslut. Då är vi inne på punkt 11, årsredovisning för Robo 2021. Och här kommer Per Boström Johansson och anländer till mötet på punkten 11. Och Lars-Gunnar Andersson ansluter till mötet på punkt 11. Och då lämnar Åsa Andersson mötet. Ja, så blir det. Per Boström Johansson anländer till mötet och Lars Gunnar Andersson
tar sin ordinarie plats istället för Åsa Andersson. Då blir vi alltså 27 närvarande ledamöter. Så, då går vi in på punkt 11, årsredovisning 2021, Robertsfors bostäder. Robertsfors bostäders styrelses förslag till beslut. Robertsfors bostäders styrelse godkänner årsredovisning 2021. Godkänns och översänder den till kommunfullmäktige för yttrande samt kommunstyrelsen för yttrande samt kommunfullmäktige för godkännande. Ordet är fritt. Är vi redo att gå till beslut? Kan vi besluta i enlighet med Robertsfors bostäders styrelses förslag till beslut? Då är vi inne på punkt 12, revisionsberättelse och ansvarsfrihet för Robo 2021. Revisionens förslag till beslut. Kommunfullmäktige beslutar att godkänna Robertsfors bostäders stiftelses årsredovisning för år 2021. Och nu säger jag att Åke Elvensson är här, så jag lämnar ordet till Åke Elvensson, revisor. Varsågod. Tack för ordet, ordförande, presider och ledamöter och åhörare. Ja, som sagt, vi från revisionen ska ju också avlämna en årsredovisning när det gäller då Robo här. Det har ju varit lite fram och tillbaka innan vi fick handlingarna här faktiskt. Så att, och det slutar inte med när vi då skulle revidera. Då vi då ser på årsredovisningen så står det fel namn på en av revisorerna. Det står en namn på en revisor som avgick för ett och halvt år sedan. Men istället för att skicka tillbaka så strök vi det namnet och skrev in det rätta namnet, alltså Kent Persson. Där, så att det ska stå där. Sen när det gäller vår revisionsrapport då. Jag tänkte jag ska läsa upp lite grann av varför vi gör den här också. Det auktoriserarnas revisionsansvar. Vi har utfört en revision enligt internationell standard ISA och god revisionssed i Sverige. Våra mål är att uppnå en rimlig grad av säkerhet om att årsredovisningen som helhet inte innehåller några väsentliga felaktigheter, vare sig dessa beror på oegentligheter eller misstag. Och att lämna en revisionsberättelse som innehåller våra uttalanden. Det är de auktoriserade. Sen när det gäller då vi som är då lekmannarevisorer. Så vi har att utföra en revision enligt revisionslagen. Och därmed enligt god revisionssed i Sverige. Vårt mål är att uppnå en rimlig grad av säkerhet. Om att årsredovisningen har upprättats i enlighet med årsrevisionslagen. Årsredovisningen ger en rättvisande bild av stiftelsens resultat och ställning. Grunden för det här då för vi är den här, det är att vi har utfört en revision enligt god revisionssed i Sverige. Revisorernas ansvar enligt denna sed beskrivs närmare i avsnittet som jag då har berättat om. Vi är oberoende i förhållande till stiftelsen enligt god revisionssed. Vi som auktoriserade revisorerna har fullgjort deras yrkesetiska ansvar också. Vi anser att den revisionsbevis vi har inhämtat är tillräcklig och ändamålsenlig och som god grund för vårt uttalande. Sen har vi då gjort ett uttalande. Och där skriver vi att vi har utfört en revision av årsredovisningen för stiftelsen Robertsfors bostäder för år 2021. Enligt vår uppfattning har årsredovisningen upprättats i enlighet med årsredovisningslagen och ger in i all väsentlig avseende rättvisande bild av stiftelsen finansiella ställning per den 31 december 2021. Och av dessa
finansiella resultat för året enligt god revisionslagen. Enligt årsredovisningslagen. Förvaltningsberättelsen är förenlig med årsredovisningen övriga delar. Det var om årsredovisningen. Sen är det så att då enligt lagen så ska vi då också uttalas om andra krav som står. Och då är bland annat då om hur ledamöterna har då skött sig också. Och då är det så att vårt ansvar är att vårt mål beträffande revisorerna av revisionen av förvaltningen och därmed vårt uttalande är att hämta revisionsbevis för att med en rimlig grad av säkerhet kunna bedöma om någon styrelseledamot i något väsentligt avseende företaget något åtgärd eller gjort sig skyldig till någon försummelse som kan föranleda ersättningsskyldig mot stiftelsen eller på något annat sätt handlat i strid med stiftelselagen, stiftelseförordnandet eller årsredovisningslagen. Och utifrån det då har vi då lämnat ett uttalande. Utöver vår revision av årsredovisningen har vi även utfört en revision av styrelsen, förvaltningen och styrelsen för Robertsfors bostäder för år 2021. Enligt vår uppfattning har styrelsen inte handlat i strid med stiftelselagen, stiftelseförordnandet eller årsredovisningen. Så därmed kan jag säga att ledamöterna har fått godkänt. Sen tänkte jag passa på att säga en annan sak också, eftersom jag står här. Jag skulle vilja önska er alla en skön sommar och en bra semester. Tack ska ni ha. Tack så mycket. Och med det så lämnar jag ordet fritt med anledning av revisionsberättelserna från revisorerna för stiftelsen Robertsfors bostäder. Är vi då redo att gå till beslut? Kan vi då besluta enligt med revisionens förslag till beslut? Jag finner att besluta enligt med revisionens förslag till beslut. Så, klockan är nu 10:10. Och jag tänker faktiskt föreslå att vi nu ajournerar oss till klockan 1. Och vi byter lokal, så bjuder fullmäktige nu på lunch. Så att vi ajournerar oss till klockan 1. Varsågod.
belåtna och redo att återuppta förhandlingarna. Så, vi är på punkt 13 på dagordningen. Redovisning av partistöd 2021 och utbetalning av partistöd 2022. Kommunstyrelsens förslag till beslut. Kommunstyrelsen föreslår kommunfullmäktige att besluta att godkänna inkomna redovisningar och granskningsrapporter samt besluta att utbetala 2022 års lokala partistöd till de politiska partierna i Robertsfors kommun under juli månad 2022. Kommunstyrelsen föreslår att även partier med sent inkomna redovisningar ska behandlas på kommunfullmäktige 2022-10-31. Kommunfullmäktigepresidiets förslag till beslut att partier med sent inkomna redovisningar ska behandlas på nästa kommunfullmäktige. Att i framtiden kommer sent inkomna redovisningar behandlas enligt reglementet. Ordet är fritt. Är vi då redo åt beslut? Då är det så att kommunstyrelsens andra förslag går emot kommunfullmäktigepresidiets förslag, första förslag till beslut. Så jag kommer att ställa det kommunstyrelsens första förslag till beslut till bifall. Det andra förslaget till beslut mot kommunfullmäktigepresidiets förslag till beslut och kommunfullmäktigepresidiets andra förslag till bifall. Kan jag jobba enligt den? Kan vi besluta i enlighet med kommunstyrelsens första förslag till beslut? Jag finner att vi beslutar i enlighet med kommunstyrelsens första förslag till beslut. Ska vi besluta i enlighet med kommunstyrelsens andra förslag? Ska vi besluta i enlighet med kommunfullmäktigepresidiets förslag till beslut på den satsen? Vi finner att vi besluta i enlighet med kommunfullmäktigepresidiets förslag till beslut. Och sen har vi kommunfullmäktigepresidiets sista förslag till beslut att i framtiden kommer sent inkomna redovisningar att behandlas enligt reglementet. Kan vi besluta i enlighet med kommunfullmäktigepresidiets förslag till beslut? Jag vet inte om jag var otydlig. Det var väldigt tyst här ett tag. Då är vi inne på punkt 14, redundans i fibernätet. Kommunstyrelsens förslag till beslut. Kommunstyrelsen föreslår kommunfullmäktige att anta äskande för fiberredundans mellan Ånäs och Robertsfors. Investeringsbudgeten utökas med motsvarande belopp. Ordet är fritt. Är vi då redo att gå till beslut? Kan vi besluta i enlighet med kommunstyrelsens förslag till beslut? Revidering av inriktningsbeslut rörande Norrbotniabaneprocessen för harmonisering med ändringsbeslut kommunfullmäktige 2022 paragraf 8. Kommunstyrelsens förslag till beslut att kommunfullmäktige antar reviderat inriktningsbeslut enligt bilaga. Ordet är fritt. Är vi redo att gå till beslut? Kan besluta enligt med kommunstyrelsens förslag till beslut? Punkt 16. Överlämnande av projektinvestering Ostens lager till Norrmejerier. Kommunstyrelsens förslag till beslut att kommunfullmäktige godkänner överlämning av projektinvesteringen Ostens lager till Norrmejerier enligt avtal från 2005. Ordet är fritt. Är vi redo att gå till beslut? Kan vi besluta enligt med kommunstyrelsens förslag till beslut? Ej verkställda beslut enligt SOL kvartal 1 2022. Ursäkta, nu är det någonting som inte stämmer här.
Det här är en informationspunkt. Därför jag blir lite fundersam. Känner sig fullmäktige informerade om de ej verkställda besluten enligt SHL? Då är vi inne på punkt 18. Rapportering av ej verkställda beslut enligt LSS avseende år 2022 kvartal 1. Även här är samma sak. Det här är en informationspunkt. Känner sig fullmäktige informerade om de ej verkställda besluten enligt LSS? Ansökan om köp av kommunal mark, Norum 3:18. Kommunstyrelsens förslag till beslut. Kommunstyrelsen föreslår kommunfullmäktige att besluta om att sälja Norum 3:18 för en krona till Norums bygdegårdsförening och att köparen står för kostnaden i samband med förvärvet. Ordet är fritt. Är vi redo att gå till beslut? Kan vi besluta enligt med kommunstyrelsens förslag till beslut? Ansökan om återlämnande av kommunal mark, Korsund 2:12. Kommunstyrelsens förslag till beslut att kommunfullmäktige utan kostnad överlåta fastigheten Rolfors Korsund 2:12 till Annette Molin och Ulf Molin, att köparen står för alla kostnader som uppstår med anledning av köparens förvärv. Ordet är fritt. Är vi redo att gå till beslut? Kan vi besluta enligt med kommunstyrelsens förslag till beslut? Information om nästa temadebatt. Nästa temadebatt på nästa fullmäktige kommer att handla om förskola och pedagogisk verksamhet. I enlighet med fullmäktigepresidiets beslut. Då är vi inne på punkt 22, anmälan av motion, bygga i trä. Fullmäktigepresidiets förslag till beslut, att motionen är anmäld och överlämnas till kommunstyrelsen för beredning. Ordet är fritt. Kan vi besluta i enlighet med kommunfullmäktigepresidiets förslag till beslut? Punkt 23, anmälan av motion, landsbygdssäkring. Fullmäktigepresidiets förslag till beslut. Motionen är anmäld och överlämnas till kommunstyrelsen för beredning. Ordet är fritt. Kan vi besluta enligt med fullmäktigepresidiets förslag till beslut? Delgivningar. Ursäkta. Anmälning av medborgarförslag 2/2022 angående turisttidning. Fullmäktigepresidiets förslag till beslut. Kommunfullmäktige beslutar att medborgarförslaget är anmält och överlämnas till kommunstyrelsen för beredning. Ordet är fritt. Kan besluta enligt kommunfullmäktigepresidiets förslag till beslut. Så, då är vi inne på punkt 25, delgivningar. Känner sig fullmäktige delgivet dessa handlingar? Så, och innan vi nu avslutar mötet tänker jag informera att nästa kommunfullmäktige är ett extra kommunfullmäktige som är den 5 september. Och jag hoppas att ledamöterna som är här känner sig meddelade det i god tid. Men med det, varsågod, Lars Tengdén, Centerpartiet. Det avses att hålla på det extra fullmäktiget. Tanken är att vi ska ha en temadebatt på varje fullmäktige och jag ser att vi har anser att vi har tid på det extra fullmäktige att ha en sån. Så. Med det så önskar jag ledamöterna en trevlig sommar. Och jag hade tänkt egentligen tacka för den här mandatperioden, men nu får vi ett fullmäktige till i början på september. Så
Jag önskar er en trevlig sommar och vi ses åter den 5 september. Tack så mycket. Så, och nu verkar det som att det finns kaffe och fika längst bak i